Hallå grabbar och välkomna tillbaks till FIFA 15. Och som ni vet så kom Team of the Year ut. Backporren och målvakten Neuer, David Luiz, Thiago Silva, Ramos och Filip Lam. Och vi har de här goingarna, 25 000 packen, vi har 10 stycken, vi kommer öppna dem. Och hoppas fan att det vi får någon Team of the Year. Alltså det skulle sitta så jävla gött att bara se den blåa. Det blåa kortet bara skina upp skärmen och BAM! Några miljoner intjänade. Men nu kör vi! Första packet, kom igen nu! Vad tror ni gubbar? Tror ni vi kan få någon Team of the Year-spelare? Skulle sitta riktigt gött. Och vi börjar med Adebayor, Sagna och en Silva. Jävlar, han var snabb. Kolla hur mycket han går för. Jag tror inte han går för någonting, men vi kan i alla fall kolla. Nej, han går inte för någonting. Det kan snabbsälja alltihop. Ja, det är, första packet är alltid dåligt, det vet vi ju. Första packet är alltid skit, men det här, Howard, kom igen nu då. Ta fram något ur ditt tomteskägg. Van Persie! Det är bra. Van Persie, andra packet. Det är riktigt jävla bra. Ja, det var skönt. Det är bra. Skicka till försäljningsbolaget. Det är riktigt bra och resten kan vi snabbsälja. Ja, det är bra. Robin van Persie, andra packet. Det är riktigt bra. Bra start. Men det är inget blått. Men nu öppnar vi. Hazard. Han har blå tröja på sig. Kan vi få ett blått kort också? Hazard. Vi får Motta. Vilket är helt och... Han är bra. Han är en bra spelare. Men det är ingen spelare som vi vill ha. Kom igen nu då, Griezmann. 25 000. Jag känner pumpet. Hövdes. Ah. Fan. Vi fick Robin van Persie. Det var bra. Men nu... Nu går det ut för. Nu går det ut för bara. Så. Pam. Riktigt dåliga kort. Och nu Iborra. Vi fick inte ens en spelare över 80. Och vi betalar 25 000. Det är fan alltså. Kom igen Howard. Du gav oss en Robin van Persie från ditt skägg. Kan du ge oss något bättre? Agger. Alltså det. Nej gubbar, nu får vi fan ta. Jag öppnar Messi på packet. Det här kommer bli jävligt bra. Öppna packet, går härifrån. Så får vi se vem som vi får. Vem kommer vi få? Nu är jag utanför rummet. Vem får vi? Fick vi någon bra? Jackson Martinez. Ja, det är... Jackson Martinez är jävligt OP, men han är inte värd 25 000. Så det är... han är inte värd det. Kom igen nu, Hazard. Kan du inte ge dig själv i packet? Snälla. Kom igen då. Hamsikarna. Vad fan. Silverspelare som inte såg så bra ut heller. Nej, det är... Fan alltså, kom igen nu. Vi har snart slösat 200 000 och den bästa vi har fått är Robin van Persie. Och vi skippar den här. För jag missade. Men vad är det här? Fan. Åh, herregud. Van Persie, det var riktigt bra. Men det är ju inget blått kort och han går inte för så mycket heller. Och speciellt inte nu när det är market crash också. Det är Ronaldinho. Vi får legenden. Men han går inte för någonting heller. Så vi quicksell allting. Och vi kan öppna lite. Ska vi öppna något 7500 pack också? Kom igen nu då. Är den här Hazard? Jag vänder mig om. Vem får vi? Kom igen nu då. Snälla. Ett blått kort, bam. Rio Ferdinand. Jo men tjenare. Nej, vad gör jag? Åh herregud, det där var ju fan inte bra. Ska vi se. Ja du, ett sista pack. Messi, kom igen nu då. Messi, snälla. Snälla Messi, vi hoppar över det här. Bam! Och vi får inte en endaste rare-spelare. Nej, det var jävligt dåligt. Nej, sista packet. Alltså jag vill
fan att jag vill få ett sånt jävla blått kort. Alltså fattar du känslan av att packa ett blått kort? Men nej, EA verkar inte förstå att man vill ha ett blått kort. De verkar inte förstå det. Men skitsamma, vi fick i alla fall Robin van Persie 88 rated. Hoppas ni har gillat den här videon. Det är så jävla typiskt att man inte får någon Team of the Year-spelare när man väl vill ha dem. Men sånt är livet, alltså man kan inte få allt det man vill ha. Men hoppas ni i alla fall har gillat videon. Glöm inte att tumma upp om ni vill se mer pack opening, för jag kommer öppna fler packs när mittfältarna och anfallarna kommer. Så missa inte det heller, så ses vi i nästa episod. Ha det gött, boys! Ja. Så nu kör vi gubbar! Första matchen i den här serien. Kom igen nu då! Fan vad jag gjorde där, med skitsamma. Vej. Alltså, han är inte ens center den här killen, men han... Jo, kanske han är. Jo, Vej vinner tekningen. Gött är det.